Jag kan väl säga i sammanhanget som sagt, vi bedriver ju utbildning i jättemånga olika kommuner och vi har ju allt ifrån närlärande och flexlärande och men en stor del är ju rena distansstudier och det gör ju också vårt uppdrag väldigt speciellt. Och vi har som säkert många vet ganska sällan inne elever under en längre tid. Vi har absolut elever som genomför hela utbildningar mot gymnasieexamen eller mot rena yrkesutbildningar. Men många gånger så får ju vi in elever under en kort tid som kanske läser en eller några kurser och gör det här ganska intensivt och sen ja, lämnar oss så att säga. Jag tänkte så här, ska jag gå igenom några saker och återkomma till några av de här punkterna då som står på den här listan. Men det som är speciellt för komvux och som kommer påverka förberedelserna, tror vi då, av de nationella digitala proven, det är ju kravet på att ha en otroligt hög flexibilitet både i tid och rum. Vi ser också att våra elevers digitala kompetens varierar än mer kraftigt skulle jag säga. Vi har ju många elever som kommer till oss som inte har deltagit i det reguljära liksom skolsystemet, inte har med sig alla de här delarna som tidigare talare har pratat om, där man förbereder eleverna under både grundskolan och gymnasiet. Sen delar vi ju förstås med alla andra det här att våra lokaler och all vår utrustning kommer behöva ses över och uppdateras och det är alltifrån säkrare internetuppkopplingar och bättre sådana, bättre alltså maskinpark, höll jag på att säga, men hårdvaran, sådana här basala grejer som att alla platser i en provsal behöver ha tillgång till eluttag. Man kommer säkert behöva ha lokal med bättre ventilation och så vidare. Jag skriver också med det här hanteringen av federationslösningar och då ger jag mig kanske lite ut på djupt vatten för jag har inte jättekoll på det här. Men vi upplever i alla fall att skrivningen runt det här är ju ganska tydligt riktat mot huvudmän. Och här kommer ju vi då behöva inom våra utbildningsföretag och många liknande sådana företag som oss behöva jobba med flera huvudmän som kanske väljer olika lösningar på det här. Och det här blir ju en utmaning för oss och kräver ju förstås en väldigt tydlig dialog med respektive huvudman då, med den skola man har just upphandlat i sin kommun. För att återgå till det här med behovet av den höga flexibiliteten. Verkligheten för oss på komvux ser ut så här att i många kommuner har man starter veckovis och det här gäller även i kurser med nationella prov. Eleverna tillåts många gånger att ändra studietakt, ibland flera gånger under en kurs så att säga. Och det är inte givet att man ändrar en studietakt från 100 till 50, 25, utan man kan ändra studietakt i bemärkelsen att man får förlänga en kurs en eller flera veckor. Och det här gör ju att kurser har hela tiden olika avslutningstid och vi förväntas ju kunna erbjuda nationella prov då löpande förstås. Vi har ju inte som i grundskola och gymnasiet fasta datum inom komvux utan vi har ju ett antal prov som man kan använda under ja, vissa tider och det här sker löpande hela tiden. Och under den här tiden som de här eleverna kommer in på sina startdatum som kan vara att man antas från en vecka där det är förväntat kursstart veckan efter med en given tid kanske på 5 veckor då som en heltidsstudier för en 100-poängskurs är. Under den här tiden så ska ju huvudman kunna hinna föra över uppgifter för alla lärare och framförallt elever för att kunna logga in då i provplattformen. Och det här har vi ju behövt kika på. Från början var ju uppgifterna från Skolverket då, eller uppgifterna skulle ha förts över till Skolverket senast 30 dagar innan respektive prov och bedömningsstöd, skrev man från början. Nu lämnade ju flera vuxenutbildningar, vi var en av dem, in en remiss på det här och påtalar att det här kommer att vara i princip omöjligt. Vi har inte ens elever, vi vet inte vilka elever vi har inne på de här kurserna där man ska genomföra nationella prov 30 dagar innan. Så nu såg jag så sent som igår faktiskt att man har ändrat den här skrivelsen och har skrivit att för komvux finns tillägget att uppgifter ska kunna överföras löpande. Men jag vill nog ändå höja lite
inte varningens finger ska jag inte säga, men vi behöver bevaka det här gemensamt, alltså både huvudmännen, kommunerna och vi som enskild utbildare, att se, för att den flexibiliteten i hur det här överföring av uppgifter, alltså så flexibelt som det kommer bli, tror jag ändå inte kommer möta den flexibiliteten vi har idag när vi tittar på antagningar, möjlighet till olika studietakt, förlängningar och så vidare. Så att det här är ju jätteviktigt att vi fångar tidigt och bevakar gemensamt helt enkelt. För att återkomma till det här med lokaler, som sagt, det gäller ju alla, absolut inte bara komvux. Men det som blir väldigt tydligt här är ju att kostnaderna kommer öka med fler enheter, större lokaler och så vidare. Och vi ser väl det här som att de kunder, kommuner som idag upphandlar utbildning, vi tror att det kan bli en onödig fördyrning av den utbildningen man vill köpa in om man inte ser över möjligheten att på något sätt ha någon samordning, kanske mellan utförare på entreprenad och egen regi, eller om det är alltså lokala vuxenutbildningsenheten som kan samordna det här på något sätt. Alltså, skulle man kunna se över modellen ute i kommunerna att ha en provlokal som har den uppdatering och det innehåll som vi behöver för att göra den här typen av prov, där fler skolor kan hyra in sig och boka tid. Vi sitter ju i vissa kommuner där vi kanske är uppåt 10 leverantörer av vuxenutbildning. Och det är klart att det kanske är en onödig peng om alla ska behöva förbereda sig enskilt på det här sättet för att ha uppdaterade lokaler. Så där öppnar väl vi upp för att ha ett samtal med våra huvudmän och våra andra skolkollegor då i kommunerna att se över gemensamt samarbete helt enkelt runt lokaler för att hålla nere kostnaderna för alla. Sen den viktiga frågan när det kommer då till elevernas digitala kompetens. Alltså vuxeneleverna ska ha en likvärdighet gentemot ungdomseleverna. De bedöms på samma grunder när det gäller de här kurserna som innehåller nationella prov. Och bör ju förstås då ha samma förutsättningar för att kunna väl förbereda på det här. Och vi har ju de vuxnas perspektiv och vi ser att det här kommer eventuellt kunna ge de vuxna sämre förutsättningar än ungdomarna utifrån just det här jag pratade om. Vi får in elever som antas en vecka, har en kursstartsdatum kanske måndag veckan efter, har blivit antagna på att de ska läsa kursen på 5 veckor. Och att på de 5 veckorna säkerställa att man har dels identifierat att man inte har en grundläggande digital kompetens. Och dels låta eleverna till exempel, det här som Skolverket säger, ha möjlighet att skriva demoprov och öva på att klara av att göra individuella inställningar i plattformen som ändra kontraster, förstora text och så vidare. Här behöver vi föra en diskussion hur vi kan säkerställa det här tillsammans. Vi genomför ju självklart inom vår utbildningsform redan idag kartläggningar, fångar elever som behöver extra stöd när det gäller då digitala hjälpmedel, eftersom många av våra elever jobbar på distans och behöver kunna det här. Men i och med att nationellt prov är en så stor och viktig del av underlaget för betygssättning så kommer ju det här behöva stärkas ytterligare. Och där ser ju vi olika möjligheter kanske hur man skulle kunna samarbeta runt det här. Kan man tänka sig en obligatorisk orienteringskurs kanske på en vecka innan man får genomföra eller starta en kurs som innehåller nationellt prov? Vi tror att ändå man behöver se över det här med tiden. Kan det vara så flexibelt att man kan börja när man vill och läsa vilken studietakt man vill, om vi vill säkerställa att vi har gett våra vuxna elever den här digitala kompetensen som behövs för att kunna genomföra det nationella provet på ett bra sätt. Kanske behöver man ute i kommunerna se över sina antagningsrutiner och få in det här med kartläggning även av den digitala kompetensen redan innan. Många gör redan det idag, men inte alla. Och det innebär att är en vuxenelev
väl antagen, då är den så att säga antagen, och då kan det ibland vara svårt att påverka den här elevens rätt att läsa utbildningen på en viss tid. Så en kartläggning innan av den digitala kompetensen och hitta möjligheter för vuxeneleverna att få egentligen göra alla de här förberedelserna som tidigare talare pratade om då, så att man, som man jobbar starkt med nu inom grundskolan, framför allt var väl ert perspektiv. För den är vi lite orolig för hur den kommer kunna se ut för de vuxna eleverna inom komvux idag.